Joakim Posne Falk, som tidigare dömts för ekonomiska brott, är också försvunnen. Det var när den excentriske britten Lord Moyne tog över ordförandeposten som det plötsligt försvann 600 miljoner ur företagets kassa. Snart stod det klart att Moyne bara varit en täckmantel för den egentliga huvudmannen, den ökände ekobrottslingen Joakim Posner. Du utpekas som hjärnan bakom Trustor-affären. Var du det? Nej, absolut inte. Och det stöds inte heller av fakta om man orkar titta på fakta. Den 23 maj 1997 övertar Lord Moyne makten i Trustor. I oktober samma år avslöjar Svenska Dagbladet att Lord Moyne är utfattig. Rikskrim slår till och upptäcker att den förre ägaren P.O. Norberg fått betalt för sina aktier med pengar som togs direkt ur Trustors egen kassa. Vilka visste att det skedde enligt dig? Ja, det vet jag inte. Jag visste inte det. Lord Moyne köpte aktierna av Norberg. Du trodde att Lord Moyne betalade med egna pengar? Jag hade ingen insyn. Jag var inte överhuvudtaget inblandad i någonting av det här. Jag kom in i bilden i augusti. Dessförinnan så var jag Thomas Isanders kusin. Vad var din roll? Det var en möjlighet för mig. Genom min kusin så kunde jag få konsulta. Och som extern konsult så skulle jag bland annat lämna information om den nordiska aktiemarknaden. Men Posner ska enligt flera vittnesuppgifter varit den som planerat kuppen mot Trustor. Vice vd Rickard Jursén pekar först ut sin gode vän Thomas Gissander som den som beordrade miljonplundringen. Men i tingsrätten berättade han en helt annan historia. Nu var det Joakim Posner som låg bakom allt. Även Thomas Gissander, som tidigare skyllt på Lord Moyne, ändrade sitt vittnesmål i hovrätten och skyllde nu på sin kusin Joakim. Hur ser du på att alla andra har anklagat dig? Jag kan i viss mån förstå att man blir rädd i snålblåsten. Jag kan förstå att ens verkliga natur kommer fram och man agerar på instinkt och blir rädd och allt det här. Men det är ju fruktansvärt att vara den som de skyller på. Är du inte arg? Jag är jättearg. Mega arg. Men jag kan ju inte gå omkring och hata i så här många år. Det skulle ju äta upp mig. Det har sagts någonstans att du eventuellt sa att de fick skylla på dig. Kan du? Självklart har jag inte sagt det. Det är nästan löjligt så här. Tro att jag ska vilja att bli Sveriges mest hatade person. Det verkar inte vara en bra idé. Så att det har jag inte sagt. Utan det är någonting de har hittat på för att skydda sig själva. Deras ursäkter är ju ibland nästan löjliga. Har Gissander och Mattsson blivit blåsta av Posner? Det tror jag inte alls. De har varit väl medvetna om vad det var frågan om. Joakim hade finansiering klar. Han hade en grupp, vill jag minnas att han uttrycker sig, av finansiärer som var beredda att satsa kapital för Joakims affärsidé. Vad är Joakim Posner anklagad för? Han är anklagad för medhjälp till grov trolöshet, alternativt grov förskingring. Medhjälp även där. Och det kan ju vara viktigt att komma ihåg att det faktiskt är frågan om en misstanke om medhjälp. Inte att han själv skulle ha utfört något av de här brotten. Det har ju inte kommit fram, kan man inte påstå. Flera anklagelser riktas mot Posner. Han ska bland annat ha planerat och förvärvat röstmajoriteten i Trustor, deltagit i förhandlingar med säljaren och i öppnanden av konton. Och att ha betalt säljaren med Trustors egna pengar. Det handlar alltså om medhjälp på samtliga punkter. Hur ser du på de här anklagspunkterna? Det är ju inte sant. Nu förvånar det inte dig att jag säger så, men det är inte sant. Och jag har inte varit på några möten, jag har inte gjort något brott och jag har inte heller bett någon annan göra några brott. Men man menar ju att du någonstans per distans har fått eller skött den här affären. Det anser jag vara en omöjlighet. Generellt sett håller man inte möten, och det går inte att hålla möten om beslutsfattarna inte är där. Så att det vore ju jätteomöjligt för mig att på något sätt per distans styra det där. Och om möjligt, ännu mer omöjligt då, utan att de närvarande skulle förstå vad de gjorde.
Polisen vill inte gå in på vilka bevis man har mot Posner på grund av pågående utredning. Men det har talats om anteckningar som anses tyda på att han planerat affären under sin tid i fängelse. Vad säger du om det? Ja, nu vet jag inte exakt vilka papper du pratar om. Och jag är ju inte i Sverige, så jag har inte haft möjlighet att titta på något bevis mot mig överhuvudtaget. Men självklart har jag inte suttit och skissat på några brott, som jag redan sagt. Så. Vissa frågor vill eller får inte Posner besvara, utan hänvisar till sin advokat. Och de här anteckningarna som hittades i London, då, där det står jag är lagkapten för the team med Thomas och min deputy, har varit också en återkommande anteckning. Mm. Vad har du att säga om den? Jag tycker det är en typ av anteckning som Joakim själv får kommentera i framtiden eventuellt. Då. Den går också att tolka på lite olika sätt, men jag vill inte föregripa den typen av detaljerade frågeställningar. En annan mystisk omständighet är att Joakim Posner bytte namn. Du bytte namn till Joe Falk. Varför gjorde du det? Jag ville få en ny start i livet där jag inte behövde bli påmind om och ha som ett handikapp mina synder från 20-årsåldern. Men hade jag velat försvinna helt, då hade jag ju bara hittat på. Jag heter Petter Niklas och så. Det hade ju varit underhållande, ja. Om du hade valt det. Men om jag hade velat så hade jag kunnat göra det. Det fanns ju inget förhinder. Det var inte som någon bad att få lägg direkt. Lord Moyne har hela tiden hävdat sin oskuld och i förhör sagt att Joe Falk var den som egentligen bestämde i Trustor. It was a gathering at Richard Jossain's house of Lindsay Smallbone and me and Peter Matson and Thomas Isander, and there was Joe Fell, and it was perfectly clear to me that he was the boss. Det har hänvisats till ett möte hemma i Jossains villa där Lord Moyne då bland annat har uttalat sig och sagt att på det här mötet så var det tydligt att det var du som egentligen bestämde. Vad har du att säga om det? Om det vill jag bara säga att är det samma Lord Moyne som förnekade i tingsrätten att han hade skrivit på transaktionerna om hundratals miljoner? Är det samma Lord Moyne som vann 240 miljoner på affären och sen blev frikänd? Så du menar att han inte talar sanning? Det är klart han inte gör. Tingsrätten friade Lord Moyne medan Thomas Gesander och Peter Mattsson dömdes till 5 respektive 3 års fängelse. Men nu har alltså Gesander och Mattsson frikänts av hovrätten, som anser att det inte finns tillräckliga bevis för att de planerat att överta Trustor med bolagets egna pengar. Vad tycker du om att Gesander och Mattsson friades? Jag är inte bättre på juridik än hovrättsdomarna, så jag antar att det var riktigt. Jag har inte själv sett dem göra någonting som är på något sätt olagligt. Som jag ser det så måste det ha varit Lindsay Smallbone och Lord Moyne. Eftersom det var de som bestämde allting, var på alla möten, förhandlade alla affärerna, skickade alla pengarna, tog emot alla pengarna, tjänade mest på affären. Jag kan inte se att det ska kunna vara någon annan. Men Lord Moyne menar ju å sin sida då att han har fallit offer för en oerhört smart bedragare som är du. Mm. Jag har förstått det och det är ju lätt att skylla ifrån sig, men faktum är att jag hade aldrig träffat varken honom eller Smallbone innan den här affären gjordes, innan de köpte Trustor. Men om jag förstår dig rätt nu så tycker du att de ansvariga för den här affären är Lord Moyne och Lindsay Smallbone? Jag anser att man kan inte försöka sätta dit andra personer som har på något sätt varit inblandade om man inte sätter dit de som har genomfört affären och vunnit mest på den. Det förstår jag inte logiken i. Sen kan man därefter... Jag tror att det hade kanske förändrat hela situationen om man från polisens sida hade först och främst sett till att de som genomför affären hade blivit dömda för det eller i vart fall åtalats för det. Lindsay Smallbone är inte ens åtalad. Om de inte lyckades få någon annan fälld, de människor som har varit på mötena, fattat beslut, sänt pengar, skickat pengar, tagit emot pengar, alla de är friade. Hur ska jag som inte har gjort något av det, hur ska jag kunna bli fälld?
Men jag tror att det är så. Det faller sig nog naturligt för de flesta att tro att tack vare flykten, så att säga, att du är skyldig på grund av att du inte har mött rättvisan. Mm. 10 månader tidigare hade jag klivit ur Asptunaanstalten efter en 4 år lång fängelseperiod som var fruktansvärd. Jättejobbig. Och Norrtäljeanstalten var jättetung. Jagad av någon kille som hade tatuerat Jesus på knogarna som skulle hugga mig med kniv och sådana saker. Det är ingenting som är särskilt roligt. Det var mycket jobbigare än de sista 6 åren har varit. Men du menar att om du då hade åkt till Sverige så hade du blivit häktad, och var den perioden då som avskräckte dig? Visst, hade jag fått sitta häkte 1 år eller 2 år medan processerna pågår. Jag kände mig absolut inte stark nog att ta det. 1993 häktades Posner och dömdes senare till 6 års fängelse för den så kallade Tulaffären. 800 småsparare i Danmark blev lurade på en 500 miljoner. Det största ekobrottet i Danmarks historia. Och där erkände du dig skyldig till de brotten? Visst, det stämmer. Jag var tillsammans med min kompanjon på den tiden. Vi hade ett bolag i Sverige. Vi gjorde affärer i även andra länder, inklusive Danmark. Och i dessa affärer så gjorde vi fel. Vi bröt mot lagar. Och visst, med facit i hand så insåg jag också när jag satt med polisen i Danmark att det, hur vi hade gjort det var fel. Och när jag väl insåg att vad vi hade gjort var fel, så som jag är uppfostrad så ska man då erkänna, har man gjort fel så har man gjort fel. Och det gjorde jag också. Hur såg du på din framtid när du var ung? Det enda, jag kommer inte ihåg, det var ett tag sedan, men jag minns att när jag var 10, 12, 13 år så ville jag bli som pappa. Det tror jag är jättevanligt. Jag ville bli läkare som pappa. Men sen så insåg jag att eftersom jag inte tål blod så var det kanske inte rätta vägen att gå. Och sen blev det av en slump juristlinjen. Råkade finnas en plats kvar där. Och jag kom in. Och nu sitter du här. Nu sitter jag här. I den här situationen. Och nu har du också spenderat ett antal år i fängelse. Ja, det var ju inte riktigt som jag hade tänkt det. Men min personlighet är den att jag, okej, så ser världen ut så här, så försöker vi göra det bästa av det här. Om du ändå idag skulle tvingas till en rättegång, vad skulle då, alltså vilka avgörande punkter skulle du då använda till ditt försvar? Det är polisens våta dröm att jag ska berätta det för dig. För att deras utredning... Min också kanske. Ja. För polisens utredning är så full av hål och bygger bara på de här andra inblandade personernas ursäkter och beskyllningar. Så att jag avvaktar. Om det blir aktuellt en dag så får du se. Det finns en del att självklart. Säga det finns så mycket hål i den här utredningen mot mig. Det är så lite som ens i närheten av sanning så... Det ska nästan bli ett nöje att få dra ner brallorna på dem inför domaren. Om du och jag träffas om 3,5 år, kommer du svara likadant på mina absolut. Frågor? Absolut. Jag har försökt vara så sanningsenlig som jag bara kan. Ja, det där är jag. Vad säger du om de här då? Det är så löjligt så att han kan inte... Jag tycker, han ser ut som han skulle vara polis. Ja. Där, jag vet inte. Ja. Han ser skum ut. Jag vet inte. Men känner du... Alltså, har du kört... Han ser ut som han är 50. Jag är bara 40.